Tänkte jag skulle prata lite grann om lite olika saker när det gäller successionsrätten, fördelningen av kvarlåtenskapen. Framförallt de här krångligaste delarna kopplat till bröstarvingars laglottsskydd, testamenten och efterlevande makes skydd för att få någonting ur kvarlåtenskapen om man har väldigt lite. Den här regeln som kallas basbeloppsregeln. Tänker inte prata jättemycket utifrån lagtext, men jag kan väl hänvisa lite grann till det. Men framförallt ska jag rita ett litet exempel, tänkte jag. Jag ber om ursäkt för att jag inte syns i bild, men det var svårt att få till det här så att det får bli så. Vi tänker oss att vi har två personer. Vi har faktiskt bara en person i första exemplet här. Person A. Person A har, ska vi rita lite släktträd här nu, två bröstarvingar i första arvsgruppens första rum. Det är alltså andra kapitlets första paragraf i ärvda balk som vi kan se att de här är. Här rakt nedstigande led då ifrån person A. Och person A är avliden. Det är därför det är aktuellt för oss att nu diskutera då kvarlåtenskapen här. Vi kan låtsas som att vi vet att person A hade 200 000 när person A dog. Och då är det ju så att är det ingenting som krånglar till någonting här så kommer ju person B och C, alltså bröstarvingarna, barnen till A här att ärva 100 000 var. Och det här framgår då också av andra kapitlets första paragraf i ärvda balk, där det står att barn taga lika lott. Det här är ju deras så kallade arvslott. Och den har de alltså rätt till. Om det inte finns någonting som krånglar till det här så har de rätt till sin arvslott. Om det finns någonting som krånglar till det här, och vad skulle det kunna vara? Ja, det skulle till exempel kunna vara att person A innan han eller hon dog skrev ett testamente. Och i det testamentet så står det att all egendom ska gå till vad som helst. Läkare utan gränser till exempel. Då blir det ju lite problem här för de här bröstarvingarna. Ja, för det första så behöver de då faktiskt ge sig på det här testamentet och liksom kräva att få del av kvarlåtenskapen. Annars så kommer faktiskt allting gå till testament eller enligt testamentet då. Men om bröstarvingarna kräver sin rätt, då kan de kräva det som heter laglott. Och laglotten, den är alltid hälften av arvslotten. Och det här framgår av 7.1 i ärvda balk. Vi ska se. Kanske ändå bara för att inte glömma bort lagstiftningen helt. Den är ju superviktig för oss. Men i 7.1 så står det hälften av den arvslott som enligt lag tillkommer bröstarvinge utgör hans laglott. Så laglottsskyddet ger i det här fallet då, då tar vi det genom två ju, eller hur? Och då får vi, ja, får jag skriva det under här, men då får vi ju 50 000. Så hälften av arvslotten är en bröstarvinges laglott. Det som är kvar, och hur mycket är det som är kvar? Jo, i vårt case är det ganska enkelt för att om vi tar, man kan ju räkna ut det här på olika sätt. Dels så kan man ju ta då laglotten och plussa ihop och då är ju det lika med 100 000. Nu är det så enkelt så att ni fattar, men det kan ju vara svårare siffror så att då, det kan det. Så. Och för att få reda på hur mycket som finns kvar, nu blir det ju väldigt enkelt, så tar vi då hela kvarlåtenskapen, alltså 200 000 minus 100 000. Och det blir ju 100 000.
Detta som är kvar här. Oj, så skulle jag inte göra. Det kallar vi för disponibel kvot. Och det är det som kan testamenteras hit. Alltså den disponibla kvoten. Och nu hade vi ganska enkelt enkla siffror här. Man kan också alltid tänka andelsberäkning faktiskt. Om vi hellre hade velat det. Om ni tycker att det blir lättare. Då skulle man kunna tänka sig att man har, vi ritar upp den här igen. Oj, det blev inte alls lika snygg. Tänker du att det var inte snyggt innan heller? Alltså, om vi tänker i andelar istället så har vi ju 1 genom 1 här. Det är ju helheten. Och här har vi ju 1 genom 2. Eller hur? Oj, nu skrev jag dem på olika sätt. Ni fattar vad jag menar. Det vill säga att hälften. Och om man tar hälften av det, då får vi dela upp det här i 4 istället. Så att hälften av det här, det blir ju 1 genom 4. 1 genom 4. Så en fjärdedel är då, det här är arvslott och det här är laglott. Och då kan vi om vi vill, kan man tänka sig så här då, att här har vi ju 4 genom 4. Det var nog snyggare att skriva som jag skrev innan. Strunt samma. Jag är inte mattelärare, det märker ni. Om vi då ska titta på hur mycket som är kvar här så är det ju, vi kan ju se hur mycket som saknas härifrån och hit. Här har vi ju 2 genom 4. Alltså saknas det 2 genom 4. Det saknas alltså 2/4. Alltså hälften. Och om vi tittar på hur vi räknade med siffror så blir det ju samma sak. Det här är ju hälften. Och så här kan man faktiskt göra oberoende av hur många de här hade varit. Om man hade tänkt sig en sån här situation istället där man hade haft. Oj. Ja, men det var inte alls snyggt. Så A, B, C och D. Och då kan man ju tänka sig så här att här har vi nu inte en hälften, utan här har vi ju 1 genom 3, en tredjedel, eller hur? De ska ju få lika lott, alltså en tredjedel. Och då får vi inte 1 genom 4 här, utan vi får ju 1 genom 6, en sjättedel, är deras laglott. Och här har vi alltså 6 genom 6, 6 sjättedelar, eller 1 genom 1, det är samma. Om vi då tänker oss hur mycket det är kvar att testamentera iväg här. Nej. Här. Jo, det blir ju återstående här. Vi har en sjättedel, en sjättedel, en sjättedel, alltså 3/6. Och det som kan testamenteras bort då, det som vi då kan kalla för disponibel kvot här, är alltså 3/6. Så hur vi än gör, hur många vi än lägger till här, så kommer den disponibla kvoten faktiskt alltid bli hälften av kvarlåtenskapen. Okej, det där var om laglott och disponibel kvot. Jag sa att jag skulle prata lite grann om att det finns något annat som kan krångla till det här lite grann, nämligen efterlevande make. Det kan ju vara jobbigt. Och då får efterlevande make bli B här istället. Jag gör faktiskt så här. Jag ska förklara snart. C, D. Det här är ju gemensamma barn till A och B. Och då tänker du kanske så här när vi kommer in på den med basbeloppsregeln sen, att den behöver vi inte använda för att B får ändå kvarlåtenskapen från C, och det kommer vi ju se. Men mitt tips är att du alltid tänker basbeloppsregeln som vi nu ska prata om i alla fall faktiskt. För att det är lite skillnad. DB ärver
till följd av att C och D annars hade tagit det. Det ärver B med någonting som heter fri förfoganderätt. DB får ta av kvarlåtenskapen enligt basbeloppsregeln. Det får B ta med någonting som kallas full äganderätt, och det finns lite skillnader på de två sakerna. Jag tycker alltid att det är bra att tänka, att utgå från att tycker ni att här verkar det som att basbeloppsregeln är aktuell, räkna med den. Och basbeloppsregeln har vi ju i 3.1 ärvda balk. Nu ska vi se var vi har den. Nej, jag var alldeles för långt upp. 3. Ett andra stycket här. Den efterlevande maken har alltid rätt att kvarlåtenskapen efter den avlidne maken. Så långt kvarlåtenskapen räcker få egendom till ett så stort värde att den tillsammans med egendomen som den efterlevande maken erhöll vid bodelningen eller som utgör den makens enskilda egendom motsvarar 4 gånger prisbasbeloppet. Yes, jag går igenom den mer i andra filmer, men det är helt enkelt så här att när man har gjort bodelningen, och det ska man göra när person A dör här, för de lever i ett äktenskap och äktenskapet upplöses, och då ska man göra en bodelning enligt 9.1 i äktenskapsbalk. När man har gjort bodelningen så kanske det visar sig att B fick bara 100 000 som sin totala egendom, alltså sin del i bodelningen plus sin eventuella enskilda egendom blev bara 100 000. Och det kändes ganska lite. Tycker du kanske? Det tycker jag också. Här är kvarlåtenskapen, den gröna här jag ritat här uppe. Och det här är Bs totala egendom efter bodelning och inklusive enskild egendom. Basbeloppsregeln sa ju att B alltid har rätt att behålla när det här äktenskapet upplöses på grund av ena makens död eller att plocka ur kvarlåtenskapen här så mycket så att man kommer upp i 4 prisbasbelopp. Och ett prisbasbelopp ändras varje år, och just nu är det 2022 när jag spelar in det här. Prisbasbelopp. Någon som skriver till mig, då får jag vänta lite. Och det kan man googla sig fram till att det är 48 300. Och tar man 48 300 gånger 4 så blir det 48 300. Ni som är mina elever har lyssnat på mig göra det här massa gånger och tycker att jag kan aldrig lära sig utantill att det blir 193 200. Nej, det kunde jag inte lära mig utantill, uppenbarligen. Så, det här är mindre än 193 400. Vi tar och skriver lite här borta. Förlåt, fel färg. Vi skriver den här i det blå. 4 gånger prisbasbeloppet som alltså var 48 300 lika med 193 200. Och det här är ju mindre än det här, eller hur? Och för att få fram hur mycket mindre, då blir det ganska enkel matematik igen. Så tar vi alltså 193 200 och så drar vi bort 100 000. Och då får vi ju 93 200. Det här är det som B har rätt att ta från kvarlåtenskapen här. 93 200. För att tillsammans med det här, de här 100 000 kommer upp i 193 200. Det vi behöver göra med den här summan sen, det är ju att ta 200 minus. Bättre skriver så här. 200 000 minus 93 200. Pinsamt att jag måste räkna med 93 200. Måste jag inte egentligen, men det är så pinsamt att räkna fel när jag spelar in så att jag räknar ändå på min räknare. 106 800 är det ju såklart. Detta är då den nya kvarlåtenskapen. Det är det som finns kvar när man har dragit bort de här 93 200.
de här 93 200 till B. Så här är vår nya kvardatenskap. Man kan ju fortsätta rita på den här. Att rita är ju bara ett sätt att göra det lättare för sig själv och kanske för läsaren också att förstå. Ibland så kanske man kan dela upp det. Jag vet inte, det här gör man ju precis som man vill. Men vi har ju nu en ny situation där vi inte har 200 000 längre utan vi har 93 200. Detta är ju kvarlåtenskapen efter att vi har tillämpat basbeloppsregeln. Och i det här fallet så ska ju då hälften tillfalla C och hälften tillfalla D enligt 2.1 ärvda balk. 93 200. Nej. Inte alls 93 200. Varför säger ni inte till, höll jag på att säga. Det kan ni inte. Det är ju inte någon direkt kommunikation. 106 800, självklart. Förlåt mig, detta är den nya kvarlåtenskapen. 106 800 genom 2 är lika med 53 400. Är alltså den nya arvslotten. Börja alltid med basbeloppsregeln om den är tillämplig. Börja alltid med att dra bort den först. Det kan ju finnas något mer som krånglar till det lite för oss här. Precis som vi hade innan så fanns det ju ett testamente. Ja, det blir inte så snyggt. Och vi säger allt. Allt. Allt ska testamenteras bort egentligen. Men först basbeloppsregeln. Sen får vi inte glömma att vi har två stycken bröstarvingar. Och bröstarvingar har, som vi pratade om innan, laglott. Stavas med 2 t Daniel. Och laglotten var ju hälften av arvslotten. Så 26 700. 26 700. 53 400 genom 2, 26 700. Detta är alltså den nya laglotten. Och det som återstår, ja det är ju 26 700 plus 26 700. Det vet ju vi redan vad det är, för det var ju det vi delade nyss. Alltså 53 400. Hälften av det här. Det vill säga, precis som vi sa här innan när vi räknade på det här. Det blir alltid hälften. Den disponibla kvoten som vi nu ska skicka iväg här. Den som alltså går att testamentera bort. Den är ju alltid hälften. I det här fallet så är den då hälften av 106 800. Alltså 53 400. Så resultatet av den här lite krångliga situationen då där A dog och efterlämnade 200 000 i kvarlåtenskap. En efterlevande make som bara hade 100 000 och då fick vi börja med att tillämpa basbeloppsregeln enligt 3.1 andra stycket ärvda balk. Vi gör den först, drar bort den summan ifrån kvarlåtenskapen och då fick vi en ny kvarlåtenskap här, 106 800. Allt går fortfarande inte att testamentera bort för vi hade två stycken bröstarvingar. Bröstarvingar har laglottsskydd. Laglottsskyddet omfattar hälften av arvslotten. Vi delar alltså deras arvslott i hälften. Och det som återstår det är den disponibla kvoten och det kan testamenteras iväg. Yes, det blev ju längre än vad jag tänkte mig det där. Jag skulle prata lite grann om begreppen basbeloppsregel, laglott, disponibel kvot, tänkte jag mig. Hoppas att det var till hjälp. Tack för nu.